Nu kör vi! Fan vad rolig grej! Är ni klara? Kör! Kör åt Jonte! Aj! Du har gärna fan. Oj. Okej, okay. Jag filmar här, jag liksom... Hallå, Eva! Kom ner! Du vill ha det? Ja. Oj, för mycket solljus. Hallå, hur många sitter där? Två! Där är det, Karin! Jag vet inte, det är en feta lår jag har. Åh! Det är nu, va? Oj, då. Det här skickar vi till Örebroarna och... Jag tycker jag har jättestort. Jag har inte tagit min mobil.